Man kan med all rätt fråga sig om den här planeten verkligen behöver flera stolar. Och ändå så svarar jag absolut på den frågan. Dels så sitter man dåligt på väldigt många stolar. Och sen så tycker jag själv att det är en stor utmaning att göra traditionella stolar, men göra dem riktigt, riktigt bra. Det som är utmärkande för en pinnstol är att det är en massiv sits med trä rakt igenom. Som man borrar hål i och sätter i svarvade ryggpinnar och svarvade ben direkt upp i sitsen. Pinnstolens historia går tillbaka till tidigt 1700-tal och England, de så kallade Windsorstolarna. Den här boken den innehåller mer än 1000 olika varianter. Det här är en kamryggstol med rak överliggare. Och senare utvecklades den med böjträtekniken till en bågrygg. Från 1850 ungefär så finns den i serieproduktion och blev tidigt en av de allra mest vanliga stolarna i Nordamerika. På vardagsmotilderna i vårt kök hemma så satt vi på pinnstolar, men de var för klena och de ramlade isär. Och jag kommer ihåg att min far var förbannad på att han hela tiden fick limma om dem där. Så efter ett tag så köpte de nya pinnstolar i massivt trä. Och de höll i för sig, men de var klumpiga och man fick träsmak i baken av dem. Och visionen som jag har haft, dels så skulle det vara massivt trä, det ska verkligen kännas. Men det ska vara gracilt och förfinat, ungefär som Swedish Grace på 1920-talet. Och dessutom så vill jag att den skulle vara enkel och okonstlad, ungefär som den här funktionalistiska ingenjörskonsten. Och att man gör en heder av att göra en riktigt bra maskintillverkad stol. Och det vi har jobbat mycket med, det är själva kurvaturen på sitsen till exempel. Att den skulle få en elegant svängning runt omkring. Och också sidorna, kanterna. Att man fräser ner dem, tar bort så mycket material som det går så att den verkligen blir lätt och smäcker. Benställningen bidrar också, att den är indragen upp till så att den står stadigt men ändå känns som att den nästan svävar. Och till sist ryggbrickan har vi gjort bredare än vad den brukar vara på pinnstolar så att man ska sitta riktigt skönt på den här stolen. Och den är också mer grafiskt utformad. Ovansidan och undersidan är helt parallella och det är raka kanter i motsats då till den här allmoge böjda formerna. Det som jag är mest nöjd med den här stolen är att den är traditionell men ändå modern i sitt uttryck. Och att den är stabil och oerhört välbalanserad. Och sen sist naturligtvis att den är fantastiskt skön att sitta på.